Våren är på kommande, i alla fall förra veckan såg det riktigt lovande ut. Och med våren så kommer ju också vårkänslorna. Man blir alltid på något vis lite kåtare när solen lyser. I dag sex och sånt pratar vi om lust. Med i sex och sånt idag pratar om lust, alltså Mima och Alexander. Är det så att man blir kåtare när våren kommer, eller är det någonting bara som böckerna och filmerna pratar om? Nu alla säger det, så det måste ju vara sant. Det hör väl nog till våren. Många brukar kanske påstå att man blir kärare på sommaren, men jag tror mer att just att på sommaren är det just man blir kåtare och sen på vintern blir man så här myssugen. Ja, man vill kanske sitta... Det är då mer man blir ihop, att man blir inte riktigt ihop på våren. Nej, då knullar man runt. Ja, precis. Ja, det är sant. Men vad är det beror på då? Det är nog säkert hormoner och väderleken och solen ger energi på ett sätt som man kanske inte haft på vintern. Allting är lite så här. Det är ju helt andra evenemang på sommaren också. Mm. Liksom, vappen kommer, hangregattan, alla möjliga festivaler och sånt. Att på vintern sitter man ju hemma och kollar på film. Och så är man ju lite lättklädd. Och jag tänkte just säga det. Ja. Att kläderna åker av så ser man lite mera. Lite snyggare kläder. Ja, sant. Ja. Ja. Så är det. No, men man blir tillsammans sen också i något skede, sa du. Hur viktigt är det sen i förhållande att den där lusten ligger på samma nivå? Nu är det ju viktigt nog, men man måste ju tänka på att den kommer ju alltid att variera. Mm. Lust är ju någonting som kommer och går och i olika livssituationer och beroende på vilket humör man är på. Om man har mycket stress eller jobb eller någonting. Mm. Ja, och om liksom de som är i förhållandet liksom, det matchar inte alls, då kanske man inte kan vara tillsammans. För det kommer aldrig att vara. Men är det så viktigt det där med sex är i förhållande? Att om det inte matchar så då, sorry babe, vi kan vara covering. Det beror väl helt på vem det är. Och om någon vill ha mycket sex så då är det ju jätteavgörande. Men om någon inte vill ha så då spelar det ingen roll. De flesta gånger så är det ju här någonting man kan reda upp genom att tala om det. Och komma fram till en sån här gemensam grej. Att var möts vi på mitten så att säga. Ja, för det är som har mera lust sitta hemma och säga, kan inte våren komma snart så min partner får mera lust. Tänk om man fixar det själv. Om ja, det är så stor grej. Men om man har att ena just hela tiden har lust och en har liksom aldrig, så då man kanske inte menar det för varandra. Mm. Att då, man måste kanske matcha det, att antingen båda tycker så här, båda tycker så här. Så är det. Vi har faktiskt lite mera tips på vad man kan göra ifall det är så att i förhållande det inte riktigt matchar som vi pratar om nu. I de flesta förhållandena så kommer det en tid där man vill ha sex olika mycket. Men hej, det är ingen fara, för jag vet exakt vad ni kan göra åt saken. Okej, så Malle, köttet går du efter, jag går efter makaronerna. Va? Alltså makaronilåda? Ja, det är helt gott, men vi äter ju det nästan varje dag. Vad menar du? Nå, skulle det inte vara dags att testa på något nytt? Typ lasagne? Kom ihåg att berätta vad du tycker om och vad du vill ha för någonting. Inte kan någon veta det så där bara. Hej baby. Mm. Är du hungrig? Nu just. Är det okej om jag tar en smörgås? Mm, förstås. Båda behöver ju inte vara med hela tiden. Den som har mera lust kan ju lätta lite på trycket för sig själv. Ibland räcker det att den ena blir tillfredsställd. Hey, vi gör det tillsammans. Jag gör det om du gör det. Ja, det blir nog bra. Vi klarar det. Okay. Yes. Det finns ju också proffshjälp att få, så var inte rädd att gå och prata med någon ifall det känns riktigt jobbigt. Det är lite tips och tricks alltså ifall det är så man vill jämna ut lusten där hemma. Anna Kolster har vi med oss nu, sexualterapeut. Finns det något som du skulle vilja tillägga dit ännu till dem där? Nå, kanske kommunikation, just det här att det är viktigt att våga berätta. Berätta vad man tycker om, och sen kanske också det att våga tala öppet om, oberoende liksom vad det är som påverkar. Det finns ju också yttre faktorer som kan påverka lusten om man är jättestressad till exempel. Eller sen om man har saker som man har rätt ut med sin partner, alltså gräl eller något sånt som finns däremellan, så påverkar också. Jag upplever kanske att det
de allra flesta som kommer och pratar till mottagningen par alltså, så är det just det här att man har olika mycket lust och kanske speciellt då det att det börjar gå till det att den ena nästan inte vill ha sex alls och man tar kontakt ofta ganska sent och det tycker jag är ganska synd att det skulle vara bättre kanske att komma och tala i god tid så att man kan liksom diskutera att hej, vad skulle vi kunna göra och vad skulle vi vilja testa på och liksom inleda en öppen diskussion med någon då, som någon terapeut eller någon sån, så att det finns en tredje part med, för det kan ofta vara lättare om det är svårt att tala hemma. Vad tror ni att det beror på att man söker hjälp så sent, att man gör precis allting där hemma och i flera år före man sen vågar söka hjälp? Nu är det väl lite ändå tabu kanske. Lite sådär att nu borde man klara av att ta hand om sitt eget sexliv, liksom att behöver man någon expert, kanske sån attityd som många har. Mm. Så känns det säkert svårt att som sätta ord på sin som på lust, för det är ju ändå en ganska så här diffus sak att det är inte så jättelätt att prata om kanske heller med sin partner. Mm, så är det. När de här tipsen som vi sa där inne, är det okej okay just om det här att får jag ta en smörgås? Är det okej okay om jag själv äter lite sexlust, matlust, läkte vi med allt som är? Men är det okej okay att i förhållande säga att hej älskling, jag går in i sovrummet och runkar en stund? Såklart. Nu är det ju bättre än att den ena är jättesexuellt frustrerad eller att det sker några trakasserier eller någonting. Att alla tar nu hand om sin egen lust kanske. Mm. Eller skulle det vara bättre om man gör det medan den andra är på jobb eller i butiken eller något sånt? Eller? Det beror bara helt på vilken sorts kommunikation man har inom par. Om det är någonting som man tycker att är värt att nämna eller någonting som bara tar för givet kanske. Mm. Vad säger du, Anna? Jag tycker absolut att det är okej. Ändå vet jag att om jag är riktigt, liksom, om det är vad jag hör folk säga, så är det inte hemskt lätt att säga så där högt att hej, att jag har jättelust nu. Men så säger den andra, men jag har inte. No, men hej, jag går och fixar det på egen hand. Att det är inte jättemånga par som öppet kommunicerar om det. Det skulle säkert vara bra om man skulle våga göra det, men många sköter det så där lite halvt i smyg i relationer. Hellre det att man pratar om det och säger rakt ut än att man säger så att hej, jag går och vilar en liten stund och hoppas att den andra läser tidningen där tillräckligt länge än så man hinner bli färdig. För sen om man blir påkommen, om man inte har sagt något, så då kan det ju vara ett större problem. Det som jag tycker att men kanske allra viktigast att diskutera om när det gäller lust, som jag ser jättemycket i längre förhållanden, att det här att när den här så att säga förälskelsefasen går över till mera så här att det börjar bli vardag i förhållande, så sker det naturligt ofta en förändring i det här liksom frekvensen av hur mycket sex man har i det här förhållandet. Och det väcker ofta någon form av frustration. Och om man inte talar om det då, så ser jag liksom många som kommer och pratar om det efter 5 år eller efter 7 år. Att det har liksom blivit något som blir bestående, det här att det har alltid ända sedan då i början när vi ville ha massor med sex, så är det nu så att han vill inte alls mer ha, eller jag får alltid övertala. Och så kommer man liksom efter 7 år och lyfter det här på bordet, och den andra säger att nej, inte har jag egentligen villa heller på 7 år, för du vill alltid först. Ja. Och så får man, då är det liksom redan ganska mycket som man får börja reda ut om det har pågått hemskt länge. Därför tycker jag att det ska vara liksom viktigt att inse att det här är en helt naturlig fas i alla förhållanden. Det kommer den dagen när man så att säga går från den här symbiosfasen till något liksom mera, vi börjar leva våra egna liv och så vidare. Men om den blir på och man inte kan tala om vad det väcker igen, så blir det ofta problem i förhållande senare. Sen när det kommer till det att den ena sitter och skitar medan den andra står bredvid och borstar tänderna, så här, då har väl kanske den där sexigheten och grejerna försvunnit i förhållande. Ingen mystik i alla fall. Nej, exakt. Att det är så där, allting är out there hela tiden. Nej, men nu blir det jättenegativ, för lust är ju också en positiv grej. Det finns ju positiva saker kring det här. Vad kan man göra ifall det är så att man är helt nöjd med sitt sexliv, men man vill ha ännu mera? No, man kan ju variera till exempel platserna där man har sex. Om man tänker att vitsigt, vi har alltid liksom lördagkväll i sovrummet, så börjar liksom hitta på mera spännande ställen, dela fantasier med varandra, kanske till och med skriva åt varandra att vet du vad, att jag skulle alltid vilja göra det här. Eller gå på lunchen, komma hem på lunchen till exempel och ha sex. Hitta på liksom nya grejer som man inte har gjort förut, som man testar tillsammans. Men mer tror jag att det handlar om att dela sina just fantasier. Har ni förslag på det här, vad man kan göra ifall det är så att mera, mera, mera? Att prata om det. Alltså just sån här dirty talk, skicka meddelanden och varandra, det får nog igång ganska många. Det är sånt, ja. Lite sexiga meddelanden. Ja, lite så här smyg. Ja, ja, men det är väl kanske att man kan ju testa just om det är det här just att ena borstar tänderna och andra skiter. Att kanske försöka undvika det lite. Mm. Att kanske att, så där, att nu den här lördagen låtsas vi att vi inte riktigt känner varandra och vi ses på baren och kanske
går hem tillsammans sen. Liksom, det kommer tillbaka till den där mystiken som du pratar om. När mystiken är borta så då kanske det inte finns det så jättemycket. Att försöka hitta den där mystiken igen och leka kanske att man är nykär eller leka att man är främlingar. Mm. Det finns också en grej som pratas mycket om är ju det här med matgrejer som man ska äta. Många pratar om att ostron ska man äta för det ökar lusten på något vis. Men jag hittar också en lista på grejer som man inte ska äta. Det vill säga saker och ting som kanske sänker den där lusten lite. Tänk om vi kör lite så här frågesport, ni får vara med. Här finns en röd pil och en grön. Och sen så berättar jag de här olika, jag har dem med mig här, olika, de här ingredienserna. Sen så får ni säga vad ni tror att de gör. Vad ska vi börja med? Jag tror jag börjar med ett ägg. Oj gud. Vad tror ni? Ökar det eller sänker det lusten? Svavel. Vi säger bara att det går. Jag tänker på den här lukten. Mm-hmm. Ni vet, det luktar ju inte så bra. Okej. Det luktar ju nog fis. Ni har faktiskt fel. För ägglar ska vara bra. Det har mycket mineraler och kalcium och grejer i sig. Så. Nej. Som är hemskt bra. Ja, det ja. Så sägs det i alla fall. Ja. Det här står på internet och allt som står på internet är sant. Så måste det vara. Nå, vad tar vi till? Sen tar vi kaffe. Kaffe, kaffe, kaffe. Jag tror nog ännu den här. Jag fortsätter samma spår. Mm. Det är faktiskt rätt. Kaffe, enligt igen, internetguruna. Så man kan bli pigg av det. Men samtidigt kan man också bli lite så orolig. Speciellt om man är koffeinöverkänslig. Det är rastlös. Så är det. Anna, har du något att lägga till? Nej, jag skulle också ha satt den där pilen ner. Jag tänker just att kaffe kan åtminstone tror jag, försvåra det där att slappna av. Mm. Dessutom är det ju vätskedrivande så kanske där och här med sådana effekter. Det är sant. Jag har inte tänkt på. Det är sant. Okej, vi tar följande grej. Den här menyn som är här. Tonfisk. Alltså, jag går helt på lukten bara. Jag har ingen aning om den resten, men vi går på lukten. Ja, jag är lite negativ här idag. Mm. Jag ser bara rött hela tiden. Ja, men för det luktar ju inte gott heller. Precis som ägget. Det är inget som väcker lust på något. Ja, man ska inte kanske servera det här och sådär. Har du lite tonfisk så går vi och pippa sen, för andedräkten kan också ha det här kanske blir dåligt. Ja. Men är det faktiskt, det är lite samma som ostron. Det innehåller en massa zink och grejer som är hemskt bra för, sägs det, för kroppen. Nå, vad tar vi? Följande grej. Spenat. Vilken matcha färgen. Ja, den är ju grön. Det fastnar mellan tänderna, men annars kanske den är helt kiva. Man tycker så här örter, lite så här mystik. Där har ni helt rätt. Det innehåller järn och beta-karoten och allt möjligt. Ja. Folsyra som också där ska vara bra. Folsyra är inte något som man rekommenderar också nu för tiden att man ska få i sig när man försöker bli gravid. Ja. Det minskar risken enligt undersökningar för att barnet ska födas med ryggmärgsbråck. Okej, okay. Så man blir kåt och så minskar det risken för ryggmärgsbråck och sådär. Det är jättebra. Men Anna, ska man lita på allting som står på internet? Är det nu så att man kan äta sig kåt? Jag tror inte. Nu är jag lite glädjedödare här, men jag skulle nu kanske inte, liksom, om jag tänker att jag träffar någon som säger att man har problem med lusten eller känner inte lust, så skulle jag kanske inte liksom säga att okej, gå och köp det här, så sen kommer det att börja funka. Jag tror att det handlar jättemycket om kommunikation och sen kanske det att liksom hur man upplever sex och att ser man det som en positiv grej. Alla människor är inte lika intresserade av sex och det är också helt fine. Det blir ju problem sen när den ena gillar det jättemycket och den andra gillar det jättelite, så då måste man börja fundera att vad ska vi göra nu? Mm. No, vi bryr oss inte om experten. Vi tror och litar på att man kan äta sig kåt. Så sen när man är på dejt med någon eller går hem till den och den har lagat en massa spenatsoppa och spenatbelättar och massa grejer, så då vet man att... Choco-jordgubbar. Jordgubbar ska också vara bra, det finns en massa vitaminer och sånt. Men jo, hej, det är allting för sex och sånt om lust. Vi är tillbaka igen nästa vecka, då får ni se BH-avsnittet. Så vi går och shoppar BH och ser, vad gör man för fel? Varför har alla människor fel BH på sig? Hej då!